Buba Badje, född den 12 december 1967 i den lilla byn Jambanjeli i Gambia. Det låter konstigt, men kanske var det olyckan den 5 juni 1972 då du bara var 5 år gammal och nästan kostade dig ditt ben, som var vändpunkten i ditt liv. Din morfar som var byns medicinman räddade ditt ben, men du blev tvungen att lämna byn för att bo med din faster i byn Gunjur där du började i skolan. Och på den vägen är det. I varje skola du gick blev du bästa elev trots att konkurrensen bara blev tuffare och tuffare. Den lilla killen från den lilla byn Jambanjeli som blev den första i släkten att få gå i skola. Du har både rysk och svensk veterinärexamen trots att du inte kunde varken ryska eller svenska när du skulle börja studera. Du har visat och visar fortfarande att hinder är till för att övervinnas med en positiv livssyn, väldigt mycket hårt arbete, en förmåga att se möjligheter, nyfikenhet och en väldig öppenhet mot andra människor. Du har visat att kärlek och vänskap inte ser religion som ett hinder. Du har förstått att språk är otroligt viktigt för att komma in i ett nytt samhälle. Du har 4 fantastiska barn i Kim Kadi, Emil Bakari, Buba Junior och Adrame samt din yngsta bror Abdo som du adopterar när dina föräldrar dör 1998. Du har visat att inga drömmar är för stora när du idag står som ägare till 2 veterinärkliniker och lever din dröm om att vara nära djuren på ett väldigt handgripligt sätt. På vägen har du blivit hela Sveriges Robinson Buba trots att du inte vinner det årets mest populära tv-program Robinson. Du är aktiv i många föreningar och ideella organisationer och visar hur man kan ge tillbaka till samhället på så många sätt. Du är en förebild, Buba Badje. Nu står du mitt i livet, Sveriges och kanske Europas snabbaste veterinär i 50-plus-klassen. Nu ska vi höra mer om din uppväxt, vägvalen och besluten som formade ditt liv. Kärlek, glädje och sorg under drygt 50 år. Välkommen till Här ditt liv, Buba Badje. Men från då landsbygden och ditt första uppdrag där, helt plötsligt så kommer vi in på Robinson. Denna fantastiska tv-produktion. Och varför sökte du till Robinson? Robinson och Buba, Robinson Buba. Jo, det där namnet Robinson Buba blev faktiskt associerat med mitt namn. Och jag träffade faktiskt någon som sa till mig någon gång. Hon var från Afrika. Hon sa till mig, när jag hörde Robinson Buba, trodde jag faktiskt att du var vit. För namnet Robinson Buba, hon trodde det var på riktigt. Då sa, nej, Buba Badje heter jag. Jag råkade vara med på någon underhållningsprogram som heter Expedition Robinson. Men det där programmet var utöver det vanliga, mer än vad till och med Buba skulle kunna fantasera. Jag har stor fantasi, men Robinson slog alla gränser som jag skulle kunna satt. Så Buba blev Robinson Buba. Och hur började det? Jag var på en svår kalvning. Som distriktsveterinär, då är det i vårt ansvar att upprätthålla djursjukvård dygnet runt. Så alla veterinärer får ta nattpasser. Så vi kan vara i tjänst i 24 timmar. Just den kvällen var jag på en svår kalvning och det tog lång tid i Ockelbo. Kommer hem tidigt på morgontimmarna, trött och sliten. Och då hade jag inte tagit semester på 2 år.
Och en av mina kollegor bara säger, Boba, du borde vila upp dig. Du har fortfarande semester att ta. Kommer hem. Efter dagen efter skulle man då vara ledig. Kommer hem och ville veta vad det är som händer på nyheterna. Sapper, och då säger de, årets Robinson, sista ansökningsdatum. Och då var det så lite, vad heter, vita stranden och så. Jag tyckte, wow, kanske något semester. Slängde in ansökan och det var kanske en vecka till sista datumet. Till min förvåning fick jag samtal från Strix Television som kallade mig på ett intervju i Stockholm. Och så började resan. Och hur gick urvalsprocessen till där nere på Strix? I efterhand fick jag veta att just det årets Robinson, det vill säga Robinson 2000, var en av de populäraste åren genom tiderna. För det var 19 500 ansökningar som de fick in. 500 blev bjudna till första runden. 500 blev 14. Och då får man förstå att Robinson faktiskt började här i Sverige innan vi åkte. För det var en sån urvalsprocess. Intervjun, och sen var det fysiska tester på bussen. Jag fick hoppa in och hämta en docka flera meters djupt i bassängen. Och det var inte det lättaste. Fystester, och sen fick vi sitta med en psykolog i många timmar. Och varje process skulle man ta sig igenom. Och sen till slut fick jag ett samtal. Du är uttagen som en av deltagarna. Men om det kommer ut i media blir du diskvalificerad. Ingen får veta om det. Det var det svåraste. Svårare än bara på ön. Att vara tyst om det. Och hur länge fick du vara tyst om det? Jag var tyst om det, för den här processen började någon gång under våren. Början på vårkanten då. Och det höll på. Alla resor när man skulle ta ledigt från jobbet utan att berätta för dem vart jag skulle. Och sen var de där och skulle göra någon liten hemmareportage hos Boba. Och då fick jag nästan hitta på en bra ursäkt eller vit lång om att det handlar om någon dokumentär om veterinärarbetet. Så kollegorna visste inte det, trots att det är de som ville att jag skulle ta semester. Och sen till slut, självklart, var det dags att ta sig till Malaysia. Men du, hur förbereder man sig? Hur förbereder man sig för Robinson då, för det här äventyret? Hur gjorde du? När jag fick klart för mig att det skulle bli ett äventyr, då kände jag så här. Cool, men mitt liv är ändå Robinson. Vad skulle jag möta på andra sidan som jag redan inte tagit mig igenom? Jag har alltid hållit på med sport. Jag är fysisk av mig. Jag har tävlat. Jag har bott i olika miljöer. Och då tänkte jag så här, Boba, det är bara att se det som en cool grej. Inga stora grejer. Jag menar, jag visste vem var en första Robinson, det vill säga Martin Melin, Alexander Sasi, Jerkel. Men det var det mina kunskaper om Robinson handlade om. Så jag var inte fixerad i detaljer. Jag visste att det kommer handla om att överleva på någon strand. Jag var jätterädd för vatten, för det är min svaghet. Jag hade kunnat simma jättebra, även från Gambia, för jag är mest landlevande judegdjur, kan man säga. Men vi var där och tävlingarna kom igång, och det är bara att göra det bästa från dag till dag. För jag tänkte så här, att det är bättre att vara där och bara göra det till det roligaste du har varit med om från dag till dag, än att ha stora planer. Här ser vi en bild på hela Robinson-gänget, och det här är väl innan avfärd eller när ni precis har kommit ner. Är det en tävling eller ett socialt experiment, tycker du? I efterhand, eller med facit i handen, skulle jag säga Robinson är ett tv-program för att underhålla. Det är det första. Och för att ha underhållningsvärde, då skulle den även bestå av de komponenter som du har nämnt. Det är ett socialt experiment. För Robinson var fortfarande nytt. Vi får komma ihåg att första Robinson ledde till
stora kritikstormar som även ledde till att de fick klippa om programmet. Och då har de, och sen har de modifierat den här kallat för vuxenmobbning, den har kallat för allt möjligt. Och sen 2000 blev det kulmen, för trots allt blev den även framröstad som det bästa av svenska folket, TV-titeln av bästa underhållningsprogrammet. Men det innehåller alla delar. Ja, det innehåller alla delar. För att ta ett exempel, här ser vi Karin som var med på, och ni hade under den här under Robinson en dejt. Du måste berätta hur den gick till. Åh, Karin. Visst, det här är det bästa faktiskt. För om man tittar på gänget, Robinson-gänget, här är det 14 deltagare från, jag brukar säga, från södra spetsen till norra spetsen av Sverige. Folk med olika bakgrund, atleter, militär bakgrund, Johan, Fredrik, psykologer, olika fysiska förutsättningar var inte detsamma för alla, åldersmässigt, könsfördelning, så allt, det var en blandning, saluplandning av allt som skulle avspegla Sveriges befolkning. Så det är väldigt spännande på det sättet. Och sen kommer man dit utan att veta, alla har sina kanske tankar om Robinson. Vi tävlade mot varandra. Karin, någon fantastisk episod händer. Lag Syd som var mitt lag mot Nord. Vi var fiender, för det handlar om att vinna eller få vinna i området. Och då vann de ett pristävling. Och i den där tävlingen då skulle de bjuda någon motståndare till någon date. Och Karin, eller laget, valde mig, men det är Karin som faktiskt skulle komma och äta middag med mig. Det var fantastiskt, för jag var hungrig. Jag fick fylla mina reserver. Hon sitter där. Och samtalet, jag trodde att teamet hade någon tanke bakom den där dejten. Men när hon kom och vi möttes som människa, öga mot öga, då var det mänskliga som vi lyfte fram. För då började hon berätta om sin bakgrund som adoptiv dotter från Afrika. Och jag som bubba från Afrika för henne symboliserade någonting som hon ville connecta till och även ta reda på. Så även Robinson bjöd till sådana fantastiska möten över gränser. Och vi hade ett samtal och 20 år senare får jag ett samtal från någon. Hej, det här är Karin. Och då tänkte jag, hur många Karin får jag inte höra om när de ringer. Och det är Karin som, och då säger hon sitt namn, Petit. Då kände jag direkt, det måste vara Robinson Karin. Jag är en valp och vill komma och vaccinera min valp. Och så många år, 20 år senare, kommer Karin som har bjudit mig på dejt till min klinik i Bromma med en fantastisk valp. Mm. Och du hade med dig en personlig sak. Det fick ju alla ha. Vad hade du med dig? Jag fick ta med, eller de godkände att jag fick ta med mig tandkräm. Man fick välja 3 saker. Och då tog jag och tänkte, machete skulle jag behöva. Ska man vara i djungel, då behöver man att hugga träd med. Och kanske tändstickor. Och sen nämnde jag tandkräm och tänkte, man får nog ta någon nonsensgrej som de skulle bara, det där är skämt. Och då fick jag faktiskt ta tandkräm. Så det är de som har godkänt tandkräm. Och då tänkte jag, men vad bra. När jag spelade fotboll i Gambia, som jag försökte någon gång testa på fotboll, fick armböge. Och då, du vet, jag har alltid haft den där utrymme mellan mina tänder. Då blev tanden loss som jag tog bort här nere. Och tänkte att jag kommer aldrig tappa någon med fler tand. Så det är tandborstning, antingen med pinnar. Och så när den blev godkänd tänkte jag så här, bra. Det var bara tanke bakom. Och det delade jag faktiskt med hela gänget. De fick ta lite duttar på sina fingrar. Eller våra provisoriska tandborstar som Hildegard skapade och borstade tänder. Du var ju förberedd på en annan sak, för du hade faktiskt din egen sajt på den tiden. www.bubba.nu. Och det kan man ju säga, det visar att du var väldigt före din tid. Varför hade du din sajt? Det är så här. Jag håller med dig. Bubba.nu. Sajten kom till när jag då med min bästa vän Anders, Sveriges största olympiad inom
tung lyftning. Han är en kille från Gävle som jag har väldigt bra kontakt med, Anders Barlström. Hej, hej! Och Anders och jag har umgått mycket och var kompisar. Och då säger han till mig, Boba, Robinson Boba, jag tycker det kan vara bra med egen sajt. Aha, vad är sajt för någonting? Då berättar han. Jag tyckte det är en ny teknik och det ska Boba faktiskt inte säga nej till. Så det blev www.boba.nu. Och vi hade kepsar, vi hade lite Boba-tröjor och allt sådär. Och det var fantastiskt. För mig, Robinson, jag insåg snart att Boba var inte bara Boba för kor och hundar och grisar i Gästrikland. Boba blev Robinson Boba för hela Sverige. Och även bortom Sveriges gränser. Det inspirerade några som bara kunde säga att alla behöver inte din hudfärg, ursprung, ska det inte vara begränsningen i det du gör i livet. Låt inte folk sätta etiketter på dig. Sätt din egen etikett. Bli dum som du dömer andra. Försök inte få vad du inte ger. Var den du är. Och folk har till och med frågat mig, vilket cool Robinson-namn du har hittat på Boba. De sa, nej, där har ni fel. Jag döptes Boba. Det är min mamma som bara tittar på mig och tycker att det här är en Boba. Och jag är Boba för hela slanten. Så det är mitt namn. För du blev ju snabbt hela folkets favorit och även kvällspressens favorit. Vi ser ju här den här fantastiska rubriken. Boba hetas i Robinson. Men det visste du ju inte då. Det visste jag inte då. Det visste jag inte då. Boba hetas i Robinson. Rubrikerna förvånade mig. Jag vet, ibland får jag den frågan. Hur känns det att vara känd? Och jag vet inte hur det känns. Men innan Robinson, jag har alltid liksom varit delaktig i allt jag gjorde i skolan och tyckte att man har tagit plats. Men efter Robinson kände man sig nacken. Det är som att ställa någon mitt på T-centralen och sen försvinna kläder utan att du har kontroll över. För det som händer när Robinson gick och jag kommer ur lägenhet och då bodde jag på Tromslagavägen i Bomhus, Gävle, kommer ut och sen första busshållsplats, det var jätteaffisch. Boba, hettast i Robinson, det är loppsedlar. Och det är en bild på mig. Och jag tänkte, va? Och sen står det, Gävle killen som kan bli årets Robinson, Boba, bild, stod. Det är en märklig känsla. Men då gällde det bara att gilla läget och förstå att så kommer det vara. Och du var ju stekhet. Men sen händer något. Och nu tittar vi på nästa en av löpsedlarna. Du är ju löpsedelsmakare. Alltså kuppen i Robinson mot Boba. Alltså du blev sviken av dina kamrater trots att du kanske var den som var bäst i ditt lag. Vad hände? Kuppen i Robinson mot Boba från Gävle. Hildegards kupp mot Boba i Robinson. Stora rubriker. Och det här är verkligen fascinerande att se. Som du säger, Robinson var social experiment eller lek. Det handlar om att ha ett gäng på en strand. Och i slutänden av 14, en kommer vara en vinnare. Många har sina egna strategier och tankar. Och är redo att göra vad de vill. Eller använda vilka verktyg. Och ta sig till slutet. Jag kände bara så här. Att eftersom jag är ett lagspelare. Vi ska tävla och vinna. Och ett lag syd gjorde jättebra ifrån sig i alla tävlingar. Men mot slutet förlorade vi en tävling. Och det första tävlingen vi förlorade. Och de hade möjligheter. Eller det andra tävlingen som vi förlorade. De hade möjligheter att rösta någon. Eller skicka hem någon. Inför sammanslagningen, då till min förvåning, som var ett fantastiskt smart drag av mina tävlande som ingen inte ville möta Boba på tomman hand efter sammanslagningen. De bestämde sig för att
Nu ska han bort. Så alla röstar. Pam, pam, pam. Buba, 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 buba. Och det uppfattade tidningarna, eller det blev, skapade de rubrikerna, att kupen mot Buba, som för ingen förväntat sig att det är Buba som skulle röstas ut då, utifrån hans prestation eller vad han har gjort för laget. Och bara ta oss, nu sitter där på i örådet, alltså under själva. Hur känns det för oss som inte har varit där när Anders Lundin står och läser upp namnen? Det är det värsta att uppleva. Personligen tyckte jag att örådet var det svåraste med Robinson. För mig, jag förstår att någon måste åka. Någon måste röstas hem. Men när man väl sitter där och du ska välja och lägga röst på någon. Ibland inte utifrån dina övertygelser. Ibland gör du det för att du känner dig påtvingad. Eller du känner att strategiskt, eller om det är lögner som gjorde att du kommer fram till det där, känns väldigt olustigt. När du sitter där ändå och känner att mitt liv nu är i andras händer, när du inte har kontroll över läget, det är också jobbigt och behaglig känsla. Jag tycker att det känns alltid skönare om man har kontroll över sin egen situation. Det är jobbigt att vara överlämnad eller utlämnad till andras sympatier, tycker jag. Så där känner du dig maktlös. Och du vandrar då ut från Robinson, tror man. Men du får chans att göra comeback. Och här ser vi ju duellen om platsen på ön med det som kommer bli en väldigt god vän till dig, Arthur. Superadvokaten, berätta, hur gick det här till? Du går ut och helt plötsligt får du klart för att det går att komma tillbaka. Ja, jag blev utrustad för mina kollegor och tittade på tidigare upplägg av Robinson och trodde att det skulle vara samma antal tävlingar före sammanslagningen. Så de dumpade mig i vad de trodde var inför sammanslagningen. Men sen fick de veta att det finns ett till Robinson-tävling. Då fick de panik eftersom Robinson var lagtävling och Buba har alltid hjälpt dem att vinna. Så det var panik, för då visste de att om vi förlorar mot lag Nord, då skulle lag Nord få övertag efter sammanslagning vara i majoritet och kanske bilda pakter och kan rösta ut dem. Så de gjorde allt och vann den tävlingen. Så när de vann tävlingen blev en av deltagarna, Adnan, sjuk i lagsud. Och han kunde inte fortsätta. Vad det innebar, det var att lagnud röstade ut Arthur. Och jag var den som blev röstade före Arthur. Eftersom det uppstod vakans, då fick vi för frågan om vi ville utkämpa duell om Adnans plats. Det var faktiskt tufft, för jag var utrustad och var redo att åka hem till familjen. De som verkligen bryr sig om mig då. Mina kor och hundar, tänkte man. Och sen får jag den där förfrågan och tänkte, ska jag vinna och ta mig tillbaka till de människor som har visat mig sina sanna färger. Men samtidigt som jag kände bara, man ska aldrig ge upp i livet. Var det hinder till för att övervinnas? Och tackade jag. Och då var det rubriker. Duellen om en plats på ön. Arthur Buba. Det var till och med liten för att visa vad folk tyckte om vem skulle få den platsen. Lite omröstning på. Ja, det var 60-40. 60-40. Och Joe Biden skulle vara glad med en sån ledning inför president Ross, eller Donald Trump. Ja. Skulle också uppskatta en sån. Men, så då fick jag verkligen TV-tittarnas sympatier att de hejade på mig. Så jag var där. Det var straffläggningar. Jag är ingen bra fotbollsspelare, för jag är atlet och har sprungit. Men det gick vägen när det väl gällde. Jag var till och med vassare än Zlatan. Och sen, Buba, så kommer du tillbaka till läget. Det finns ju, men berätta lite, för du var ju ändå, du var inte helt glad när du kom tillbaka till läget, kan man säga. Jag var inte helt glad. Och det till och med står rubriker om
braket som tv-tittarna inte fick se. Det var så. Kopen med braket fick tv-tittarna inte se. Så det som hände var att tv-tittarna kunde faktiskt se att Buba var riktigt förbannad. För jag kom tillbaka till mitt gamla lag. Och då hade de en plan som kan säga, jag har en plan. Men deras plan misslyckades. För jag kom mitt på natten efter den där duellen till det lag som röstade ut mig enhälligt av olika skäl som jag respekterar. Men då hade de tänkt sig att nu när Buba är tillbaka måste vi vinna honom till vår sida. För nu det är sammanslagningen och han får inte byta sida och börja sympatisera med Nud. Och då körde de det där övertalningsförsök. Men deras strategi gick ut på att det skulle skiljas på Adnan, som inte finns på plats att försvara sig. Och Adnan och jag, det de inte visste var att Adnan, när han blev hemskickad, mötte mig. Och han berättade för mig det som hände på ön efter mig. Så jag hade svar på alla mina frågor. Så när jag kom och de började försöka föra mig bakom ljuset mitt i natten. Då var Buba rösten vibrerade. Själva lilla skidan. Men det var det. Men den andra sidan säger så här. Man ska inte vara falsk. Är du missnöjd måste du kunna säga det på ett bra sätt. Jag vill inte spela något spel för galleri. Jag bara säger, ja men vad bra, det är skit. Så vad jag tyckte. Och stå för det. Så du är med i tävlingen än. Och sen händer någonting. En pristävling. Och här ser vi rubriken ganska där. Pengarna blev Bubas fall. Och hur var, ta oss tillbaka till den här pristävlingen. Och vad hände? Pengarna blev Bubas fall. Ja. Om man tittar på det där. Filosofiskt brukar jag säga pengarna blev vem, inte vems fall. Alla stora rika, någon gång det är ekonomin som rasar. Vi har sett hur land efter land bara, titta bara under de här svåra tider med corona, hur det är ekonomi. Och det är tråkigt, pengarna är viktigt. Men i det här fallet, får jag berätta nu, när jag får möjligheter, min syn på det hela. Jag blev utrustad, kom och sa vad jag tyckte till mina lagkamrater. Och då var det 4 stycken som förstår att Buba kommer inte krypa till oss. Samtidigt som jag visste att anledningen varför de röstade ut mig var på grund av att de ansåg att jag var för stark konkurrens. Så jag kommer aldrig, oavsett vad de säger, även om det är nu 5 kvar, då blir jag som de kommer droppa. Då kommer jag inte tillbringa min tid på ön och vara hungrig och vänta ut tiden. Så jag visste att efter sammanslagningen, tävlingen var 1-1. Och de starkaste tyvärr är utlämnade. Och vi kommer att vara de som kommer att få lämna en efter en. Johan, som var den starkaste från Nud, lag Nud, var den första de offrade. Han fyllde år, fick presenter och ordnade fest hos oss. Och då sa jag till Johan, ikväll, vinner vi inte, då är det antingen du eller jag. Och alldeles riktigt. Vi vann inte den tävlingen. Johan fick åka. Han sa till mig, Buba, jag väntar på dig. Jag kommer, Johan, se till att vi har fest när vi träffas. Vi ses. Och sen hade vi tävling, pristävling. Då fick jag vinna 15 000. Andra priset var några kuddar som jag skulle ta till laget. Och sen tredje pris var någon festöl och andra saker. Den som vet, jag är muslim, jag dricker inte öl. Så då tänkte jag så här, för min skull eller för deras skull, det är inte något speciellt för mig. Samtidigt som jag visste att varför ska jag ordna fest för att bli hemskickad? Jag har stort hjärtat, men tyvärr inte i samma paritet som Jesus Kristus som bjöd på sista måltiden. Jag visste att jag skulle offras. Och då tänkte jag, jag tar 15 000, kommer bjuda mina barn på hur mycket McDonald's eller vilken god mat som helst. Ordna fest på andra sidan för mina riktiga vänner. Och det var det jag gjorde. Så de pengarna kanske blev mitt fall, men det är ett fall som jag valde. Och du hade, det låter ju som att du hade åkt ut i alla fall.
Oavsett. Boba, då hade jag gjort samma sak. Absolut. Och jag hade en riktig fest. Men trots de här hårda orden då, om vi tittar på den här festen förestående, det känns ju ändå att trots intriger och bråk, det som är fascinerande det är ju att du med värme talar om i princip alla deltagarna, att ni är faktiskt goda vänner. På gott och ont, det här är en härlig gäng. De har delat ett kapitel i mitt liv som jag inte kommer sudda bort, även om varken jag vill eller inte. Robinson Buba är någonting jag är stolt över. Den har gjort mycket för mig. Den har gett mig möjlighet att bekanta mig med 14 fantastiska personer från Sveriges olika landsdelar. Jag har fortfarande kontakt med många av dem. Några mindre. Men när vi träffas, det är fortfarande som att Robinson Buba, Robinson Johan, det har vi. Det är etikett som vi har och det är inte många. För som jag säger i Sverige, om man tittar genom tiderna, kanske har vi färre än 1000 deltagare av alla tusental som har sökt. Vi har fått uppleva 2 månader tillsammans. Som har verkligen lärt oss något som vi har tagit med oss i livet. Åtminstone det har lärt mig mycket. Och då, Boba, skulle jag vilja säga, vad är de viktigaste erfarenheterna du tog med dig från Robinson då? Det jag har tagit mig från Robinson är att alla vi är olika men ändå lika. Vi alla vill ofta samma saker. Vi alla vill ha tak över huvudet. Vi alla vill bli sedda, respekterade. Och det jag har lärt mig också det är att om jag vill verkligen få alla de där kraven som jag ställer på andra, då måste jag också vara ödmjuk och acceptera att de kan ställa samma och kanske lite mer på mig. Jag måste vara redo att ge för att ta. Och genom att faktiskt vara lyhörd, inte bara se världen från mitt eget perspektiv och bara mitt sätt att se det, då har jag lärt mig att känna många fantastiska människor som jag fortfarande har kontakt med, trots att vi satt massor med hemska saker till varandra då. Och det som Robinson har också lärt mig det är att ofta känner vi bara vår egen version av sanningen. Samlingen, den där rubriken, festen före stormen, stämde väl. För när vi var på Robinson, då visste Boba vad Boba sa. Hur Boba upplevde situationen. I bråket då är det min sida av sanningen. Men sen när man får Robinson ihopklippt och får höra vad andra också har sagt om dig, deras perspektiv och vad de vill, då förstår man att världen och även livet är mycket komplext. Det som skog gör. För att det ska gå runt måste alla delar av kedjan fungera. Och det kan man ta med sig in i familjelivet, företaget, samhället. Några kommer vara superstarka fysiskt. Men kanske svaga mentalt. Några är väldigt starka här uppe, svaga fysiskt. Så att se programmet var en upplevelse i sig. För du fick en helt annan dimension på din vistelse där. Absolut. Min egen. Jag förstod när jag... Jag har fått uppleva oro, rädsla, 4 framgångar, upplevt nedgång för teamet har förlorat, sorg när någon skulle röstas hem, intriger, avundsjuka, all de där ingrediens som vi får leva. När jag kom, faktiskt sa jag till många, vi fick möjlighet att delta i Robinson, men du... lever Robinson-livet. Det är verkligheten. Det är bara att titta på hur samhället fungerar. Därför ser vi Robinson varje dag. Tycker du att Sveriges Television framställde dig på ett korrekt sätt? Om du ser efteråt. Jag tycker det. För jag har alltid sagt till mig själv att visst kan vi alla göra misstag, men det är mänskligt. Jag åkte till Robinson och kände så här att jag är ingen bra skådespelare. Jag vill vara Boba. Jag vill att mina barn ska kunna titta på Robinson
120 år efter mig och fortfarande känner, oh, men det där är Boba. Det är han som alltid talar med stora gestikulationer, skrattet. Han kämpar, han säger, och då kommer de känna igen och säga, ja, ja, vi vet att, oh, ja, där kommer han explodera. För så var han i verkligheten. Här kommer han kämpa på, för han ger inte upp. Jag kände bara att det är Boba som ska till Robinson. Jag vill inte, jag hade inte någon strategi, jag vill inte vara någon annan. Och det var därför jag tycker att många fortfarande kommer till kliniken och säger, ja, men det är du, Robinson Boba. Och sen pratar vi och säger, det känns som att vi har känt det hela. Och säger, ja, ja, jag hade förmånen att bombardera din vardagsrum eller besöka dig som oväntat gäst i över 12 lördagar, prime time. Så det är det klart, du är bekant med mig, kanske inte fysiskt, det är första gången vi träffas. Det har brutit barriären. När jag träffade folk oavsett vad, då har vi faktiskt pratat om många saker. Och det känns som att vi, ja, ja, du har hört min röst, du har sett mig, du har, men nu får vi möjlighet att träffa fysiskt. Nu är det min tur att lära känna dig. Du har hört mig många gånger, nu får jag lyssna på vad du säger. Vi kan ju säga, det måste ju varit lite speciellt att komma hem, men den här, det som var roligt här, vi har ju den här Robinson Boba i vår herres hage. Berätta om historien när Expressen ville göra en intervju med dig. Johan T. Lindvall, Johan, kändisjournalisten. Johan T. Lindvall, då var han 20 år yngre, han var vassare, han var kvick. Johan, du är fortfarande stark. Men jag ville bara säga, Johan T. Lindvall var nyhetsrapporter på Expressen. Han har skrivit mycket om Robinson och hit och det. Och sen fick jag samtal, han ville göra ett speciellt reportage. Och bjöd mig till Stockholm. Då sa jag, Johan, du vet att koner behöver mig mer än Expressen. Du får nog komma till gästrikan, för jag har så mycket att göra. Ah, du menar, jag får komma och hänga? Ja, ja, då får du se var mjölken som ni dricker i Stockholm kommer ifrån. Köttet som ni då äter och inte tror att det kommer från en ko kommer ifrån. Det får jag visa dig. Och det var fantastiskt. Han kom och vi hade en fantastisk resa. Han fick tillbringa dagen med mig och vara min lilla assistent. Och sett hur man kastrerade faktiskt en katt. Men han klarade sig. Det var katten. Och det var ju en, så här, kan man säga, en lite kändisjournalistik. Men en av de viktigaste sakerna som du sa har betytt, det är den här att du fick en egen spalt i Gefle Dagblad. Fråga Boba. Jag har aldrig gjort en hemlighet om vad den riktiga Bobas dröm är. Det är djuren. Jag minns att jag fick fråga av det var någon radiorapporter i Gästrikland om sändiskap. Och då sa jag är redan sänd bland Gästriklands kor, hästar, hundar, för det är tusentals möten med djuren. Jag är veterinär. Det är min grej. Det är det jag kan. Och är veterinär fortfarande och kommer fortsätta vara det. När jag fick möjligheten att få frågan från Gefle Dagbladet om djurspalten, då kände jag perfekt. För den får jag en lite bredare kommunikationskanal och nå ut till dem som inte kan komma till stationen i Valbo. Och då börjar frågorna strömma in. Alla djursvar. Och det fortsätter jag med idag. Jag är faktiskt djurexpert på SvD, Svensk Dagbladets juniortidning. En tidning som är riktad till barn. Det är som lilla aktuell för barn. Så jag får fantastiska frågor just nu. Senaste frågan var, vad är nyckelpigorna bra för? Det är en 10-åring som har ställt den frågan. Det undrar jag också. Ja, det är jättebra. Och då tänkte jag så här, men nyckelpigor, de är sköna att se. Men det viktigaste är att det finns flera sorters arter. Över 4500 arter i hela världen. Och i Sverige har vi 69 arter av nyckelpigor. Det de är bra för, det är att de äter andra insekter. För de är som de är små skalbaggar. Och de insekter de äter, det är faktiskt de som vi inte vill ha på våra växter. Bladlöss. Så nyckelpigor har hela odlingarna fina och rena. Så de är nyttiga. Så förstår vi miljön och de försvinner, då kanske tar bladlössen över.
Men just den här delen som du nu talar om, att kunskapsöverföring. Du fick ju också möjlighet i många andra sammanhang också att åka runt och föreläsa. För här ser vi bara en av alla där du är och träffar Leksands IF. Efter Robinson, då kände jag så här att visst, många blev nyfikna. Barn speciellt har varit väldigt nyfikna för dels veterinären Boba och Robinson deltagare. Och då kände jag så här att det här är en bra möjlighet att få samtala med barn om vem jag är, vad jag gjort och vad jag gör. Och min förhoppning är att väcka intresset i dem och få dem också känna att lyssna inte på dem som säger du inte kan. Lyssna på Boba som säger att kan Boba, då kan jag. Om han kan bli veterinär och kommer från Jambanjeli och jobbar i Sverige, då ska man säga jag som är född i Sverige och har SLU i Uppsala och kan gå till skolan till 9 utan att betala skolavgifter, äta måltider och ha lärarna som kanske kan bjuda föräldrar på samtal, få simma och få göra alla de där. Det är klart, vi ska bli Einstein som det är det vi ville bli. Det är det jag ville berätta på dem. Den lekfulla Boba som springer och klättrar 4 meters vägar och håller på. Fortfarande har en yrke. Den Boba som kanske kommer från en icke-akademisk bakgrund har en akademisk examen. Den Boba som kanske skulle säga mitt namn kommer att göra att de inte kallar mig till intervju, jobbar som stationschef i Gästrikland, har Astrid som mamma, som Kim, min dotter, sa till mig. För Astrid fick får, du vet, de var vita. Och just det året jag träffade Astrid och jag blev Astrids barn, symbolisk för det. Ett svart får i familjen. Den var bokstavligen svart. Och mina barn var små, Kim och Emil. Och de har undrat lite. Du vet, när barnen kommer och är 7, då är det allting varför, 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 varför. Och då säger Emil som 4-åring till pappa. Men hur kan Astrid vara din mamma? Astrid är ju vit. Och Kim tittar på vad är det, Emil, och säger dummen, visst är det möjligt. Titta på lilla Kim. Lilla Kims mamma är vit och Kim är svart. Där fick jag svaret.